Hej och välkommen till en ny instruktionsvideo med mig, Max Persson. Idag ska jag visa hur man kan använda en backe eller en lutning för att påverka våra svingspår. Faktum är att det är ett av de bästa sätten jag vet att träna bort ett svingspår som är utifrån och in. Vi kör igång med en gång. Utifrån och in, du känner igen det, skapar en slice, du kan skapa en pull. Vi är väldigt aggressiva ner på bollen, det är kanske någonting vi vill jobba oss ifrån. Och det är ju någonting som vi också behöver träna en hel del på. Faktum är att det här är ett av de bästa sätten jag vet, mest effektiva sätten jag vet för att fortast märka en positiv förändring. Det här påverkar också bland annat, utöver svingspåret ska jag säga, så påverkar det också om jag har en rörelse som är alldeles för brant, men också en som är alldeles för flack, så kan det här hjälpa mig att hitta någonting som är mitt emellan. Och som du ser så är jag ute på banan just nu, jag är i en lutning där jag står med bollen betydligt mycket mer över mina fötter än vad jag kanske skulle vilja, men det är ett bra sätt att träna på som sagt. Och det jag vill göra härifrån, det är kort och gott att slå lite slag ifrån det här läget med bollen över fötterna. Och mitt mål är att kunna slå den här bollen så bra som bara möjligt. Det vill säga, för att jag ska kunna komma åt den här bollen, naturligtvis kan det vara träning på att bara spela härifrån. Men det som hjälper mig är att skulle jag slå här och komma utifrån och in, då kommer jag utifrån, jag kommer ner väldigt mycket, jag kommer slå i marken. Eftersom marken är högre bortanför bollen så att säga, så kommer det vara lätt för mig att jag duffar eller inte kommer åt slaget. Därför ställer vi upp här och försöker hela tiden bara hitta ett slag som gör att jag kan slå mer rakt eller komma åt bollen i första steget, vilket innebär att jag, som om jag hade haft problemet att vara utifrån och in, måste lära mig att komma lite flackare till bollen, lite mer runt mig, för att på så vis ha en chans att komma åt bollen. Och faktum är att kan vi bara stå och slå lite slag här, fullt ös, försöka känna, försöka komma åt bollen varje gång, så kommer vi successivt att träna bort den här, som vi säger, utifrån och inrörelsen. För återigen, skulle jag komma väldigt mycket utifrån och in härifrån, det blir en väldigt torva, det blir svårt att komma åt bollen och det blir inte så mycket av slaget. Däremot kan jag stå här och träna en stund och verkligen komma åt bollen bra. Då börjar mitt svingspår flackas av, jag börjar komma lite mer neutralt till bollen. Jag kan fortfarande komma lite utifrån, men inte alls lika mycket. Så jag flackar av det successivt, börjar lära mig att komma inifrån. Ett bra sätt att träna, och sen kan vi naturligtvis ta det vidare, ställa oss på platten och försöka slå med samma känsla. Men det här får vi direkt tydlig feedback och vi vet en väldigt tydlig uppgift vi har framför oss som verkligen kommer hjälpa oss att få bort den där utifrån och in och bli lite mer neutrala i vårt svingspår. Så ett extremt effektivt sätt att träna hur vi kommer utifrån och in, eller snarare träna oss bort ifrån att komma utifrån och in till att komma lite mer neutralt, räta ut svingspåret och på så vis också räta ut bollflykter. Tycker du om det jag gör här på mspgolf.se, rekommenderar jag dig verkligen att prenumerera på min YouTube-kanal. Då missar du inte jag gör nu eller i framtiden. Det här är helt gratis och det kommer fortsätta vara helt gratis. Jag finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. För mig jättegärna där. Så länge, för tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.